Du föddes kring mörka ögon utan några skäl. Med ett papper i fickan, redo att bevisa vem du är. Upp över berg, ut över hav, och det fanns ingen väg tillbaka. Över en smutsig ocean, du hade inget val. Hur kom den här låten till? Vi pratade mycket med en kille som har flytt från Iran, och han berättade om sin historia och sin flykt och känslan av samhörighet och icke-samhörighet. Och så kom den här låten till, och vi skrev en text då baserad på hans ord. Och vad handlar den om? Den handlar om att känna sig hemma någonstans, att känna att man tillhör någonting. Den handlar om hans väg hit och hans ord liksom. Berätta lite grann, hur har ni gått tillväga när ni har gjort den här låten? Vi börjar med att först möta Jawad. Och vi satt bara ner och pratade om typ livet och framförallt hans liv. Och sen så började vi lyssna lite på olika låtar. Vi lyssnade lite på Lale bland annat, som han och vi tycker är väldigt bra. Och började ringa in vilken typ av låt vi ville skriva. Sen så började vi fila lite på en text som skulle matcha hans berättelse. Och imorgon så är det alltså stor galaföreställning på Nolaskolan. Ska ni berätta lite mer om kvällen? Ja, det kommer bli jättespännande, och det ska bli, jag hoppas att det kommer mycket folk. Det kommer nog bli en ganska känslosam kväll, tror jag. Många låtar är väldigt bra och personliga och handlar om många fina framtidsplaner, men även jobbiga och hemska öden. Nu vill du höra lite mer. Mm. Se varandra snart.